dags att plantera. Tänker ni, han tog det ju mitt i vintern. Ja, vinter och vinter. Här i Skåne nu är det plus 5 grader och det går alldeles utmärkt att gräva i marken. Ingen tjäle. Och går det att gräva, ja då kan man också plantera. Och här i Skåne funkar det i stort sett året runt. Jag vet att det är lite annorlunda norröver. Men går det att gräva kan man plantera. Speciellt om man har växter som man inte hann plantera. Här är lite sticklingar till exempel av sälj och lite hassel och sånt som jag aldrig hann plantera. Jag har till och med växter jag köpt som jag inte hann plantera. Och när de står så här i krukor, ja det är inte så bra över vintern. Vet, det kan bli kallt och sen kommer det plötsligt sol och då tinar den här fort och så tror kanske växten att det är vår och så sätter den igång och så blir det kallt igen. Inte bra. Då är jorden mycket bättre. Ner här så går de där skiftena mycket långsammare. Så vi ska plantera. Jag har helt enkelt grävt en håla här i med lite brunnen hästgödsel. Men sen har vi ett litet problem som kan uppkomma, speciellt på vintern. Det är om sork flyttar in och sen äter upp växten underifrån. Det finns ett gammalt husmorsknep. Kastar man i lite krossade ostronskal så här. För det gillar inte deras små känsliga nosar när de gräver runt i jorden. Så flyttar de förhoppningsvis inte in här. Så nu ska vi bara i med plantan, fylla upp med den vanliga jorden här. Och sen är de igång. Så käka lite ostron, ut och plantera. Trevlig helg.